Hallå allihopa och välkommen tillbaka till Pokémon-ligan i Pokémon Scarlet. Vi har just spöat Erika och Poppy och nu ska vi möta Larry, min favoritgymledare, som är tillbaka. Jag misstänker, Larry är för mig, han var mycket normal. Men jag tänker mig att antingen kör jag med smörgurkan eller kör med Bobban. Bobban tar det mesta, så jag tror vi kör med Bobban. Vi börjar med Bobban i alla fall. Slutet för episoden utvecklas också Alpha till Dragonite, vilket var awesome. Att det hände under en ligastrid var ju awesome. Är du redo att möta Larry i Elite Four? Absolut. Jag är så laddad. Ja, så du kom så här långt? Ja, visst. Elite Four är jag också. Ja, jag jobbar lite för mycket tycker jag. Jag brukar använda på gymmet i en normal type. För de har mycket med mig att göra, tänker jag. Jag känner så. Men det här, måste jag variera mig lite grann, så var försiktig. Okej. Okay. Så det inte är normal då. Det är bra. Okej, okay. Jag misstänkte det. Larry, han bara överjobbar sig. Fantastiskt. Ja, dags att börja jobba. Man kan inte ha kul hela tiden. Oh my god, Larry! Let's go! Elite Four Larry. Tropius! Oh. Det var en dålig matchup. Det var en riktigt dålig matchup faktiskt. Eller jag vet inte hur dålig, men jag har ingen... Jag ska haft electric eller eld här. Ja, jag har flying types här, vet du. Det är min grej. Gigaton Hammer? Det där kanske räcker ändå, för den är så pass stark. Nej, det räckte inte. Sunny Day? Det är ju bra för... Ja, gräs i och för sig. Men jag tror det är bra för eld också. Och Solar Beam. Bobban bara, okej. Okay. Coolt. Ja, vilken bra attack du gjorde. Bobban OP. Yes. Yes, yes, yes. Altaria, den är Flying Water. Flying Water, Icy Wind kan vara bra. Jag tror vi tar den. Vi tar Alpha för att se om vi... Det är fortfarande en av mina lägst levelade visserligen, men... 55. men fortfarande. Jag tror att Alpha kan vara... Jag tror det kan vara en bra match för dem jag har i alla fall. Altaria. Ja, precis. Det är den i alla fall. Oh, kolla. Direkt. Båda två. Åh. Oh, Dragon Rush. Ice Beam. Aj. Just det. Jag gav den. Vad var det jag gav den egentligen? Ja, Snowball. Just det. Ja. Oh. Om man hade en istack mot den så skulle jag få bli boostad. Det var hela grejen. Det var ett intressant val av mig, måste jag säga. Jag tänkte bara, oh, det kan få en ice attack mot en drake, tänker jag. Oreo Choreo. Det är en... Då kanske vi byter hit, för du, Oreo Choreo är ju... Flying... Nej, vänta nu, det är dansfågeln. Jag tror den kan vara flying och... Kan den vara eld? Nej. Oreo Choreo. Ska vi se här. Det var den i alla fall jag tänkte på, men jag visste inte vad den för typer. Ja, den var... Oj. Shadow Ball. Teeter Dance? What? What? Ah, you're being confused! Stop! Oh. Ah, men jag gav den en sån! Så nu blev det av med confusion. Jag gav några berries i början, så det är sån jag. Hehehe. Nej, inte igen. Men kom igen! Åh, jag hade bara ett berry på den nu. Stackars. Det var bra. Jag brukar aldrig använda berries i grejer. Men nu gav jag faktiskt en berry. Jag tänkte att det kanske är bra för någon sorts confusion eller sånt där. Och det hjälpte ju. Och det hjälpte så mycket. För det räckte resten av striden. Awesome. Åh, det var awesome. Vilken matchup. Big brain moment. I know. Lite tur också kanske. Radladadadad. Staraptor! Fan där. Staraptor, det är väl bara... Den är flying och... Vad? Jag chansar lite grann nu. Jag är osäker på vad det är för Pokémon. Jag vet när jag ser den kommer jag ha koll på den. Ja, det är den bara, just det. Aj då.
Nej då. Mega kick. Gör en mega kick kanske. Ja, let's go. Raybird, aj då. Oh, what? Bro, kom igen. Very sad moment. Oh, Raybird, stop. Den här har ju Stone Edge däremot. Och den är super effektiv. Cause you bird. Cause you a bird, man. Jag tror att den kommer ha en till sen också. Sandstream. Stone Edge. Close combat. Oj då. Wow. Aj då. Jag trodde inte du skulle kunna one-hitta den. Det var otippat måste jag säga. Nej men snälla. Thunderfang. Ja. Wow. Det var otippat. Holy moly. Okej, Thunderfang. Men sluta vara så snabb. Okej, det tål i alla fall. Den är bra, det är bra. Men ändå, wow. Puh, Frida. Holy moly. Start. Den är snabb verkligen. Galet snabb. Nej. Nej, vad ska du ha? Vad ska du ha? Nej, jag tyckte för snabbt. Ja, du är starkare nu än vad du har förut. Ja, det här var inte en lätt strid. Flamigo! Det är din main. Ah, jag har sån respekt för det här. Holy moly. Ja, risken att det här kommer smutsa ner mig lite grann, men jag behöver lite vind här. All right. Okej, okay. All right, kompis. Okej, okay, kompis. Du gjorde det extra flying. Jag använder Thunderfang. Let's go. Får jag vara snabbare? Är jag snabbare? Jag tror inte jag är snabbare. Ja, nu får du vara försiktig. Nu smäller det. Ja, men sluta med Brave Bird! Åh, nej. Oh, let's go! Jag klarar mig! Åh, Frida for the win. Thunderfang! Ja, det räckte inte. Kan vi paralyze? Nej, nej. Kommer jag... Fainta inte nu av Sandstormen, är du snäll. Åh. Oh. Gosh dang it. Gosh darn it, man. Dang it. Okej, aj då, jag har ingen som är... Oj. Ja, men Jack kommer in och får göra en shadow punch. Det var många som fejtade det här. Mycket fler jag hade hoppats på faktiskt. Shadow punch. Men ingen Brave Bird, please. Sluta. Oh my god. Stop. Åh. Bra, jag fick ner den. Holy moly. Så blev jag inte buffered by Sandstorm nu också. Så, men ändå. Jesus, det här var. Bara de sista två var ju råsvår. För de var så snabba. Holy moly. Ja. Ja, jag flappar vingarna på hårt. Eller något sånt. Ja, så kan det gå. Grabben. Ja, du är stark. Ja, nu är sista Elite Four här borta nu. Det är din tur, Hassel. Ja. Var kan han vara? Jag tror inte han hörde det, Larry. Kom igen nu, Hassel. Larry, du måste prata högre, annars kommer han inte höra dig. Hassel! Oh my god. Hassel! Kom nu! Ja. Ja, det är han. Han har vi ju sett förut några gånger. All right. Ja, där är du, Daniel. Det är kul att möta dig. Ja, så spännande, Larry. Du fick också spö. Haha, vem kunde tro? Ja, den är tung. Oj, nu måste jag heala. Holy moly. Jag måste börja med ha några feints. Okej, men det är... nej. Det gjorde ont alltså. Undrar vad den här hen nu inte tål. Vi hillar upp det igen. Gör så här. Bonk. Så. Vem behöver hålla ett item? Det är bara Frida som behöver hålla ett item. Jag vill ha en till sån status-grej tror jag. Den var ganska bra. Confusion var ju trevlig faktiskt.
Den där hade jag. Den är lite OP. Cure any status condition. Ja, men vi ger en sån. Det blir bra. Vi får en sån till Frida. Det blir bra. Okej, okay, så vilken tror vi är... Det brukar alltid vara någon i Elite Four som har drakar som sin grej. Då kan jag möta med drake som också har en isattack, tänker jag. Är en bra matchup. Vi gör så. I och för sig. Bobban är Fairy. Fairy är asbra mot... Fairy är bra mot... Kör Bobban istället. Bobban... Fairy är asbra mot drake. Och Bobban är min starkaste. Jag misstänker, ja visst, kommer du möta mig i slut? Du är snabb, du är stark. Ja visst, nu ska vi se däremot. Jag kommer minsann lära dig. Just det, nu kommer min styrka besegra dig. Dragon Guardian, let's go! Let's go! Bobban OP, Bobban kan hålla där själv. Yes! Det var så att de lär ju ha någon sorts built-in att man, de ändrar något så att det inte allting är bra mot den. Typ att det är någonting som är inte bara Dragon förstås, men... så det är inte over, men... Vi får se. Ja, visa din fulla styrka nu. All right. Jag ska använda Playwrath. Ja, den är snabbare än mig. Den är snabbare än mig, då kan han feinta mig väldigt snabbt faktiskt. Det är sant. Det måste jag tänka på. Bobban kan ju använda... Dragaggle. Nej, det är ju vatten... vattengrejen, ja. Ooh. Dragaggle. Den är inte supereffektiv då, nej. Aj då. Typ som en sån grej. Jag tror jag gör Gigaton Hammer. Boink! Ah, det räckte inte. Hydro Pump, aj då. Överlev. Åh, Bobban. Åh. Det var lite mini-heal med typ 10 HP. Jajamän. Aura Berry. Så sjukt värt. Draining Chaos. Yeah. Yes. Okej, snyggt. Det var bra. Det var två stycken där och fortfarande liv kvar. Skulle vilja heala upp Bobban lite grann, men... Haxorus. Haxosaur, men det är inte det högsta nivån på... Ja, vi kör. Okej, men jag... Ja, det är den. Det är den. Det var den jag tänkte faktiskt, men jag kommer inte ihåg vad den hette. Eller jag visste vad den hette, men whatever. Draining Chaos! Oh, the heals! Let's go! Iron Head. Ja, men jag healar upp, tror jag. Draining Chaos. Nej, jag är ett topic var. No, då kan han ju faktiskt feinta mig. Ah! Måste göra en boost på sig själv. Men han slår mig. Ah! Oh, det gick bra. Draining Chaos. Woo! Jesus. Det där var läskigt faktiskt. Bobba kan hålla striden själv. Let's go. Oh my god. Bobban bara, ja, vad ska jag göra? Flapple! Ja! Vi tar in Flapple och så tar vi in Frida. Let's go. Jag har bara två powerpoints kvar med overheat däremot, men... Flapple! Aha. Overheat, jag går först! Let's go! Ooh, varför? Den är ju dragon, den är inte grass. Eller? Det är fine. Baxcalibur. Vilken är Baxcalibur? Det är en alfa. Alfa får vara med lite grann. Nu är det alfa, let's go. Vem har bättre drake? Är det jag? Eller är det du? Det är jag. Jag har Dragonite. Ja, nu du. Nu kör vi. Det är bara en till innan du klarar det här. Baxcalibur. Den har inte jag sett förut, tror jag. Icy Wind. Åh, kom igen. Drakkraften. Använd Terra Juvelen som din krona. Det här måste ju vara den där... För det finns ju en Pokémon jag mötte i isområdet som hette...
Philly någonting som jag fångade. Och den, då sa de att det var någon som skrev det att tydligen så kan den bli väldigt stark. Och det kan ju vara den här utvecklingen. Jag ska tro att det är den här. Icicle Crash. Oh, Alpha. Icy Wind! Blir den långsammare nu i alla fall? Yes, det blir den. Bra. Däremot så har jag ingen... Den var inte stark den där däremot. Hurricane. Can confuse the target. Oh, let's go. Critical hit. Confuse, kom igen då. Ingen confuse. Aj då. Aj, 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 aj. Alpha, nej. Very sad. Very sad moment. Ska vi ta in... Ska vi ta in Darkwing här mot slutet? Det är bra. Let's go. Det är kanske inte så bra matchup, men det är fine. Lose. Vänta, vi ska se här. Mega kick. Vi kör den. Jag tror faktiskt att jag ska ta ner den. Ja, nu du. Kolla nu. Nu kommer Overwhelming Power. Just det, grabben. Glade Rush. Vi gör Glade Rush. Wow! Högg den med sin tagg där på ryggen. Det måste vara unik för den Pokémonen då. Ja men du, vem är en bättre drake egentligen? Är det smörgurkan eller är det du? Det är smörgurkan. Spoiler alert. Earthquake. Brick break. Smörgurkan! Bro! How you doing, bro? Ja, visst, jag gillar Sandstorm när jag faller bra. Nästan så att man tänkte heala någonting så kommer man förmodligen åka dit på det här. Det är bra. Jäkel, let's go! Jag får kvar Boban också, men han har så lite HP bara. Shadow Punch. Bonk! Braxcalibur är nere. GG mot Elite Four. Oh my god. Sen har vi Nimona kvar också. Yes, yes, yes. Vad? Rackans. Attans bananer. Den starkaste draken har fallit. Det är okej. Åh, bra jobbat. Bra jobbat. Du gjorde det. Wow. Åh, underbart. Jag är så stolt. Gråt inte, farfar Hassel. Nej, nej, vill du ha en kram? Alright. Ja, så han kan bli sådär ibland. Åh, nej, det är så mycket känslor. Ja, visst. Nu är Elite Four och allting. Nu är du klarad av den här, det är inte illa. Du klarar det. Det är no doubt, precis. Ja, du är starkare än stål. Ja, det är du. Åh, det är så bra. Grattis. Det finns en grej kvar. Du ser dörren där borta. Ja, vår commander, the final opponent, måste du möta där inne. Och hon är stark. Hon är den starkaste av alla champions. Precis, så nu healar jag upp ditt team. Ah, tack! Han healar upp mitt team, det var ju awesome. Ja, jag håller på dig, ja! Ja, jag lycka till. Ah, drakens krafter! Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Det blir bra. Just det, Danne. Du kanske är liten, men du är stark! Tack. Så är jag. Holy moly. Jisses. Vilken tur de healade upp mig där. För det, jag började ha lite heal-grejer faktiskt. Ska jag med en månad på andra sidan. Då kommer hon... hon kommer att börja med... Hon kommer ju ha den här också. Så det är bra att vi har den. Som motsvarar. Den är lite låglevlad däremot. Så det tycker jag inte om. Men vi kan börja med Jackie då tror jag. Det blir bästa möjliga outcome tror jag. Det blir... råbra. Det blir så nice. Men hörni, vi avslutar den här episoden här. I nästa avsnitt, då får vi revansch på Nimona. Det tror jag det. Det kommer bli epic. Tack så mycket för att ni tittade på nästa gång. Det är just en note. Hej då!